Hej på er alla studeranden och Vasa gymnasium hem. Vi lever i underliga tider och distansstudierna rullar på dag för dag. Jag hoppas att du som studerande mår bra och klarar av dina studier. Idag meddelar jag till er att våra distansstudier kommer ännu att förlängas i vårt gymnasiekampus. I måndags hade beredskapsgruppen i Vasa stad sitt möte och gjorde det beslutet att andra stadieskolorna i Vasa stad ska fortsätta med distansundervisning för sina studerande också under vecka 44. Vi jobbar nu i vecka 43 och det betyder att ännu efter den här veckan, så hela nästa vecka, så ska vi ha distansundervisning. Och sedan från månadsskiftet, från måndagen den 2 november, så ska vi återgå till närundervisning. Hur vår närundervisning ser ut i november och framåt mot julen så är ännu lite öppet, men det får vi återkomma till, förhoppningsvis så att vi alla kan träffas här och ha vanlig närundervisning. Jag hoppas att du tar hand om dig. Jag hoppas att du ber om hjälp om du behöver hjälp. Det här att studera på distans, följa dagens schema och följa klockslagen som du har i Vilma, fast du då är hemma helt ensam, en del av er. Så det är säkert väldigt speciellt för många. En del av oss, eller väldigt många av oss, kommer ihåg våren och kanske fick in en vana då. Men jag hoppas att du vid sidan om studierna också planerar in promenader, tar hand om din hälsa. Se till att du hinner äta och framförallt också sover ordentligt så att du inte glömmer bort de där viktiga bitarna. Vår skolkurator Emilia finns på plats här i skolan. Hon träffar dig om du behöver träffa henne via Teams. Men hon kan också ta emot dig om du vill träffa vår skolkurator fysiskt. Så där en och en så går det bra också att komma hit till skolan och träffa Emilia. Kontakta henne via e-post eller via Vilma och kom överens om tiderna i så fall. När det gäller undervisning så hoppas jag att du pratar med din lärare, din undervisande lärare, om det är någonting som du har problem med. Och för övrigt så träffar du din grupphandledare vid grupphandledarkvartarna. Så jag hoppas att du säger till om det är någonting du behöver hjälp med. Som sagt, distansundervisningen fortsätter. Ta hand om dig, sköt om dig och jag önskar dig all lycka med studierna. Och i november så ses vi. Tack så mycket.